Ja, den här utställningen på Moderna Museet spänner över hela John Baldessaris karriär. Den innehåller drygt 30 verk och visar också på den bredd han jobbade inom. Det finns tidiga verk från 1962, det allra tidigast, som är mer måleribaserat. Men det finns också många tidiga filmverk, verk där han kombinerar fotografi och text. Och också verk som kanske mer är spår av mer performativa praktiker. John Baldessari skulle jag säga var en av vår samtids mest inflytelserika och innovativa konstnärer. Han föddes 1931 i en stad som heter National City på USAs västkust, en bit utanför San Diego. Och genom att han befann sig på västkusten i en liten stad utanför till och med Los Angeles och det konstcentrum som hade etablerats där, så tror jag att det var både säkert en begränsning och en viss isolation, men han har också beskrivit det som en enorm frihet. En frihet att kunna experimentera, att kunna prova saker, en frihet att inte behöva känna så mycket press ifrån omgivningen. Och jag tror den här lekfullheten och experimentandan är någonting som har följt med under hela hans karriär. Man kan väl också säga att Los Angeles under den här tiden, han flyttade dit på 70-talet eller 1970, var ju kanske en plats som präglades mer av experimentanda och en lekfullhet än kanske New York som var konstmarknadens centrum och konstvärldens centrum vid tiden. John Baldessari beskrivs ofta som konceptkonstnär och jag tycker att många av hans verk går verkligen att definiera som konceptuella konstverk. Men själv så ville han hellre använda termen artless art. Och det här är en term som jag tycker både går att översätta som att det är en okonstlad konst, men kanske också en ouppfostrad konst. Och just det här med smak och förväntningar och invanda sätt att se på bilder och vad man förväntar sig att en konstkomposition eller en bildkomposition ska se ut som är någonting som man gång på gång ifrågasätter. Antingen genom att sätta upp en serie regler för hur bilder fotograferas. Som ett exempel där han kör omkring i hemstaden National City med kameran i ena handen och fotograferar liksom på måfå ut genom fönsterrutan. Det finns andra exempel där han kastar upp en boll i luften och uppmanar fotografen som han jobbar med att försöka fånga den så centrerat som möjligt i bildrutan. Så hela tiden så försöker han få sätta de här invanda kompositionsreglerna ur spel, antingen själv eller med hjälp av andra. Det han är intresserad av är kanske inte det specifika ordet eller den specifika bilden utan vad som händer i mötet däremellan. Hur nya betydelser kan uppstå genom att föra samman de här. Och det är någonting som jag skulle säga är återkommande under hela hans konstnärskap mer eller mindre och som vi ser i flera av verken i utställningen. Redan tidigt så intresserade han sig mycket för att jobba med bilder som inte var skapade för en konstkontext. Bilder som man hittade i populärkulturen, bilder som man hittade i tidningar som man klippte ut eller sparade. Och också intresserade sig för bilder som någon annan redan hade valt ut på olika sätt. Han kom också i kontakt med ett framkallningslabb i Hollywood som sålde billiga filmstills ifrån Hollywoodfilmer och där han bildligt då kunde bygga upp nästan ett arkiv av bilder som man kategoriserade tydligt efter motiv och sen hade och kunde plocka ur. De här bilderna är någonting som man också kan gå tillbaka och kombinera på olika sätt och som dyker upp många gånger och senare, lite längre fram i karriären, så börjar han också måla över delar av bilderna, delar av motiven. Det som man kanske mest är känd för är de här runda färgfälten som han applicerar på motiven, ibland som klisterlappar och ibland som målad färg.
Och som han satte dit mycket för att få oss att se andra delar av motivet. Att inte ögat automatiskt ska dras till ansiktet eller till det som från början var tänkt att vara bildens centrum, utan att få oss att se andra delar av bilden. Och det här är också någonting som jag tycker är återkommande i konstnärskapet. Det här att han ifrågasätter hur en bild är komponerad, han lyfter fram kanske skarvarna, mellanrummen, det som man vanligtvis inte visar blir i Baldessaris konst motivet i sig. Ja, tyvärr så gick John Baldessari bort tidigare i år under arbetet med den här utställningen. Vilket vi är oerhört ledsna över att inte kunna dela den här utställningen med honom. Men vi är fantastiskt glada över att ha den på plats här i Stockholm och kunna visa den ändå.